Ja, hallå alla youtubers, Narko77 eller Narko77 här. Vi ska göra en unboxing eller upppackning som det så fint heter på svenska av Samsung Galaxy Note 3. Den här är vit och det är 9005-modellen, alltså quad-core-modellen, inte octa-core-modellen, på 2,3 GHz, Snapdragon 800. Den har även 3 GB RAM, full HD-skärm, 32 GB internal storage och en massa annat gott. Ja, och vi börjar med att kolla lite närmare på kartongen. Kartongen är gjord av en eco-friendly material, alltså ett miljövänligt material som går att återvinna. Och du har alltså seals på kartongen som visar att det är en ny oöppnad kartong. Och är det så att de här sealsen är trasiga ska man inte acceptera produkten, utan de ska vara alltså intakta. Vi skär av dem eller skär upp dem för att komma åt godheterna inuti, nämligen Samsung Galaxy Note 3. Och ja, här har vi den i sin fulla prakt. Jag valde vit, jag har faktiskt en svart också om jag ska vara helt ärlig, men jag valde vit först för att jag gillar vitt helt enkelt. Jag har de flesta mobiler jag har haft som har gått att välja vitt har jag valt i vitt. Och här tar jag upp telefonen, lägger åt sidan så länge och kollar vad vi har i kartongen. Vi har snabbstartsguide som det så fint heter, eller som det står på svenska nu. Och du har alltså warranty, det här garantibeviset och handböcker helt enkelt som visar hur du ska gå tillväga för att enklast möjliga sätt lära dig din Samsung Galaxy Note 3. Och ja, det lägger vi åt sidan. Och sen har vi då synkabeln, USB 3.0, det ser man på den där blåa markeringen in i kabeln. Och du ser väl här på micro-USB-kabeln att den har fått en extra sektion bredvid sig för att det kännetecknar USB 3.0. Lägger åt sidan. Och sen har vi då earbuds eller hörlurar som det heter. In-ear-modellen. Ganska bra ljud, det har provat från tidigare modeller och det är helt hyfsat okej ljud. Jag vet inte om de har uppgraderat om någonting sen senaste modellen. Det kanske de har, det kanske låter ännu bättre nu. Sen har vi earbuds. Här har vi en knipsas för att byta udden på S-pennen. The tip, som det heter på engelska. Zooma in den, den ser ut sådär. Och vad har vi mer? Vi har även en väggadapter som man kan stoppa sin kabel i och ladda från vägguttag. 2 amps. Det är alltså inte 1 amps utan det är 2 amps. Det laddar mycket snabbare än om det hade varit 1 amps. Sen har vi då det beryktade batteriet på 3200 mAh. Och det är mer än nog för att du ska klara en hel dag på en laddning med det här batteriet. Även fast du använder telefonen ganska hårt. Det ska mycket till för att du ska köra slut på batteriet innan dagen är slut. Men det går ju såklart om du använder den väldigt mycket. Sen var det tomt, ingen mer i lådan. Då kanske vi kan övergå till den lite viktigare saken, nämligen telefonen. Och telefonen här, som sagt var, vi tar bort skyddsplatsen. Och nu ska vi se här på den berömda baksidan som ska föreställa läder eller konstläder. Och om jag ska vara helt ärlig så tycker jag inte att det känns som läder, inte ens i närheten av att kännas som läder. Och säger att den svarta modellen är bättre på det. Den känns mer som läder och jag tror att detta beror på att svart, det syns inte om man smutsar ner den. Om det hade varit lika mjukt material på den vita telefonen så hade det missfärgat och smutsigt snabbare, tror jag. Därför har jag kört med den här lite mer hårda varianten så att smutsen inte ska fästa. Stoppar i batteriet och snappar på bakstycket. Det går lätt att göra. Och som ni ser på baksidan så är det 4G LTE alltså. Och ja, full HD Super AMOLED. Senaste tekniken från NFC, senaste tekniken från Bluetooth. Och den här har alltså Android version 4.3 Jelly Bean, vilket är väldigt bra. Så här ser den här ut, telefonen i sin fulla prakt. Borta är alla klisterlappar och allting. Och så här ser den alltså ut. Du har en del
plaststickers på sidorna för att som ska skydda telefonen. Inte förstår jag varför man har lagt om det. Det skyddar minimalt, men det finns i alla fall. Och ja, nu ska vi väl ändå starta upp devicen, tycker man. Lite lätt. Och ja, där är den igång. Och nu ska vi se på animationen. Den det är väldigt vackert. Och sådär. Då är vi hemma. Ja, det var allt från mig och hoppas att ni har haft trevligt och vi ses snart igen. Hej då från Nike 77. Hej.